Då så ska vi gå igenom första världskrigets slut och de freder som påverkade Syrien och Irak. Det här är Osmanska rikets utbredning från cirka 1300 fram till 1683. Tittar vi på den här så kan vi se att Syrien blir en del av Osmanska riket i början av 1500-talet och Irak under mitten, slutet av 1500-talet. Så Irak och Syrien har alltså varit en del av det Osmanska riket från slutet av 1500-talet fram till slutet av första världskriget. 1914, inför första världskriget, så ser vi ut Osmanska riket ut så här. Det är det röda vi ser på bilden, och då kan vi se att Syrien och Irak fortfarande är en del av det Osmanska riket. Men att osmanerna har tappat stora delar av den europeiska fastlandet. Det är bara den lilla biten kvar väster om Bosporen. Alltså Konstantinopel som ni ser här. Osmanska riket hade stött Tyskland under första världskriget var då en av förlorarna. I freden vid Sèvres 1920 så satte man igång det här Sykes-Picot-avtalet från 1916 där Frankrike och Storbritannien hade kommit överens om att dela Osmanska riket och hur man skulle dela det. Och då kan vi se här vad gäller Syrien och Irak att Syrien blir ett franskt protektorat och Irak blir ett brittiskt protektorat. Där även Kuwait ingår som ni ser nere vid Persiska viken. Man kan också säga att britterna lägger under sig väldigt stora delar. Naturligtvis är det oljan som man är ute efter.